Sådär, jag ska visa att den här likheten gäller. Och det jag börjar med att göra, det är återigen, jag skriver först högerledet dit jag vill komma. Ett delat med kos x plus kos kvadrat x. Sådär. Och sen tittar jag på vänsterledet Så skriver jag av det. Tangens för x minus sin av x dividerat med sin 3x på det sättet. Och då ser jag att jag har tangens och jag ser här att på högersidan så har jag inga tangens. Jag har inga sinus heller utan jag har bara cosinusuttryck. Så det jag gör här då är att jag skriver om tangens som sinus för x delat med cosinus för x minus sinus för x dividerat med sin 3x. Och nu ser jag här att båda de här termerna innehåller sinus x så att jag bryter ut ett sånt. För då kan jag förenkla mot nämnaren. Så jag får här sinus för x. Parenteser då och kvar här blir ett delat med cosinus x. Och här när jag tar ut, en, tar ut sinus x så blir det kvar bara en etta sådär. Så och så sen här har jag sin 3x. Och Då kan jag förenkla ett sin x där mot ett där så det blir upphöjt till 2. Så jag skriver här då... Ett delat med... Kos x minus 1. och här har jag sin kvadrat x så. Och hur går jag vidare nu? Jo, jag ser här att jag har sin kvadrat X. och det kan jag skriva om till cosinus med hjälp av trigonometriska ettan. Men jag, jag börjar med att tälja den här och skriver om den här ettan som cosinus genom cosinus så att jag kan sätta det här på gemensamt gemensam, gemensam bråksträck här. Så jag får ett delat med cosinus x det är då minus cosinus x delat med cosinus för x för det är lika med ett och så sen sin kvadrat x där. Så. Jag sätter det här på gemensam, gemensam bråkstreck. Så då gör jag det lite mindre här. Så då får jag 1 minus cos x. Och här nere får jag cos x. Och här så får jag sin kvadrat x. Så där. Och nu ser jag här delat med 1 här. Så det jag gör här är att jag gör divisionen av de här rationella uttrycken. Så den delat med den. Jag får här då 1 minus cos x. cos x multiplicerat med inversen av det här. Då blir det 1 genom sin kvadrat x. Så det här blir då hela den täljaren multiplicerat med hela den. Det blir 1 minus cos x och så sen här får jag cos x gånger sin kvadrat x på det sättet. Så! Okej, okay. när jag har kommit så här långt, vad gör jag då? Ja, Här så tar jag och tittar på, här tar jag faktiskt och tittar på eh, konjugatregeln. Och så förlänga med 1 plus cos x här och 1 plus cos x här i nämnaren. Och då får jag följande. Jag har 1 plus cos x där. Och så sen har jag 1 minus cos x där. Och så sen här har jag 1 plus cos x. Och så sen har vi cos x gånger. Sin kvadrat x. Sådär. Så. Och här då så har jag konjugatregeln. Ger. Yeah. Så. Och vad säger den då? Jo, konjugatregeln kan jag använda på täljaren 1 plus cosinus x. Och 1 minus cosinus x. Så det här kan jag skriva som 1 i kvadrat. 1 eh, i kvadrat minus cos kvadrat x. Sådär. Och eh, den här nämnaren. Den låter jag stå kvar. Förutom det att jag tar bort den här parentesen. För jag har 1 gånger cosinus x. Multiplicerat med två stycken faktorer och när jag multiplicerar in den här parentesen i den så är det egentligen bara att ta ett gånger den och den gånger den. Så att den här parentesen är onödig. Så jag skriver den som ett plus cos x parentes runt den. Däremot så skriver jag bara cos x gånger sin kvadrat x. Och nu är det så att jag tar fram mitt sudd. Och så tar jag bort den här upphöjda tvåan eftersom 1 i kvadrat är detsamma som 1. Det ser mycket snyggare ut om jag skriver på det här sättet. Sen kan jag använda trigonometriska ettan och skriva om 1 minus cos kvadrat x som sin kvadrat. Och sen kunna förenkla så trigonometriska ettan ger då att sin Kvadrat x plus cos kvadrat x är lika med 1. Och sin kvadrat x är lika med 1 minus cos kvadrat x. Sådär. Så hela den här täljaren kan jag skriva om som sin kvadrat x. Och nämna den här. Den gör jag ingenting med. 1 plus cos x. Så gånger cos vi tar bort, vi hade ingen parentes där. Den hade jag tagit bort här. Så vi har cos x gånger sin kvadrat x. Sådär. Och nu så ser jag det att både täljaren och nämnaren går att dividera med sin kvadrat x. Och då blir det kvar en etta här. Och sen blir det en etta där. Så det som blir kvar det är ju en etta i täljaren och det är viktigt den måste stå kvar. Och så sen i nämnaren 1 plus cos x gånger cos x. Sådär. Och Nu multiplicerar jag in cos x i parentesen. Så där, så då får jag 1. Och så får jag 1 gånger cos x. Det blir cos x. Och cos x gånger cos x. Det blir plus cos kvadrat x. Och helt plötsligt så har jag fått högersidan. Så vänsterled. En lika med högerled vilket skulle visas. VSV